God middag, Joakim Sjöberg. What up, Daniel Gren? World of Warplanes. Är det här ännu en flygsim nu? Nej, det här är World of Tanks fast i luften. Okej, okay, så det är en men ja, det är ett skjuta MMORPG andra världskriget spel. Okej, okay, så det här är ett ständigt online-krig alltså? Ja. Now you're talking my piece of pie. Det här är pre-alpha. Så det här är, i layman's terms, det här är tidigt som fan i spelets utveckling och kommer inte representera den slutgiltiga produkten. Nej. Och jag kommer inte representera hur man ska köra. Jag har aldrig någonsin spelat det här. Det är första gången. Vi får se om det funkar här. Vi har haft det här i 3 veckor, men jag har inte kommit in på en enda server. World of Tanks, det är ju väntetiden kanske 20 sekunder mellan varje match. Här tar det längre tid. Jag satt en gång och väntade 45 minuter utan att komma in. Ja, det ska sägas pre-alpha som sagt. Ja, och jag tror att det är de som är online är antagligen utvecklarna själva eller annan press, misstänker jag. Fast all press heter någonting med press i namnet. Som vi gör. Ja, det är inga spelare som har fått tillgång till det här än. Nej. Men man tänker sig att det kommer antagligen bli lika stabilt som World of Tanks än. Jag hoppas det. World of Tanks är svinroligt och vi postade ju snabbt hit på det för någon vecka sedan eller två. Kan starkt rekommendera det här. Vi får se hur det går. Jag har aldrig spelat det som sagt. Sen kommer det även World of Warships också. Jag vet inte om vi får en tidig tillgång till det med kanske. Nu när vi är så duktiga att visa detta. Jävlar vad det laddas då. Ja, det laddar ju inte, det står i kö. Aha. Då måste vi dra ett skämt. Det var tysken, dansken och Bellman. Ja. Som jag kommer inte ihåg, fan också. Kan du något skämt, du som sitter där ute och tittar på YouTube eller på powergamer.se? Skriv i kommentarerna. Jag kommer bara på så asopassande som gör att vi kommer få Nej, inte blipa och hålla på. Okej. Okej inte. Det handlade i alla fall om kvinnliga könsorgan. El Haluf! Det tror jag ätit en gång. Ja, det låter något som någon sån här iransk restaurang. Det är som en sorts falafel, tror jag. Med strösocker på. Man beställer en El Haluf. El Haluf. Random battle. Det här var en helt icke-planerad strid. En helt random battle bara. Och precis som i World of Tanks så är det 2 lag. Det spelar ingen roll om du väljer tyska, brittiska, japanska eller amerikanska plan, utan alla kan vara, alla olika plan kan vara i samma lag ändå. Det är 2 lag bara. Nu flyger vi här. Okej. Det är lite läskigt att man styr den både med musen och med A, D och W och S. Känner jag. Och varför slutar min propeller och snurra? Ja, för att jävla vad. Vilka äckliga kontroller. Kontrollen är, det är precis samma kontroller som i World of Tanks, fast det känns konstigt i luften kan jag säga. Man ser ju inte skotten. Jo, det är tracers i dem. Där, nu ser jag. Vad fan, vad skjuter du på? Jag vet inte, något rött. Men jag tror att man måste bomba dem. Man måste ha bombplan. Sa ju inte du att det här var en världskriget? Jo. Så varför är vi i Mellanöstern? El Alamein, Egypten, de krigade, vet du. Gjorde de det? Ja. Tyskarna var över halva jordklotet. Ja, inte den halvan, trodde jag. Fast nu är det ju, de här planen är ju första världskriget. Så det kan vara första, jag vet inte. Jag tror jag ska skjuta i den röda cirkeln framför planet där. Oj, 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 oj. Ner med han bara. Vilken rolig sån här matinémusik det är. Ja, jag tänkte också på musiken. Det är skitbra. Ja, det låter som ja, som du säger. Som jävla barnprogram typ.
Men skjut då! Ja, men skotten går ju rakt fram även om siktet är på planet, Joakim. Jag måste ha en straight line of fire. Du fick in några träffar på honom. Men det känns ganska lovande i alla fall hittills, måste jag säga. Jag ska ta ner han om jag ska flyga. Men vad fan, du måste ju byta, du kan ju inte bara flyga runt och koppla i kapp honom. Ja, men han kommer ju flyga in mig då, eller? Där ja! Suck on these apples. Det är inte så man säger. Nej, jag vet. Åh jävlar! Åh! Han bara gör det! I'm a flying ace. Fast det kanske inte ska säga, för det kanske inte kommer gå lika bra sen. Jag tror att du har en polare där borta. I grönt. Jag ser på bakgrunden. Hur högt kan såna här gamla... Jag tror inte du ska flyga så mycket högre än så här. Alltså. Är det någon som skjuter på mig? Luftvärnseld, jag måste ner! Ja, och som ni märker är snor stora kartor precis som World of Tanks också. Det verkar som majoriteten av alla är borta i den här klykan här på kartan. Jag flyger dit, jag flyger under bron. Det kommer du aldrig greja. Jo! Men gör det, alltså jag vill se dig göra det. Ja, jag gör det. Inte för att du, alltså du kommer verkligen inte ge det här, men det här... Det är bara att ställa planet på högkant när jag kommer till valven. Nej. Ja, men ja! Jag vågar inte. Så jävla dålig. Ja, men... Man får ju ladda om matchen då. Det kanske inte är jättelångt. Vi kanske inte kommer in någon mer gång sen. Så vi måste passa på att visa allt vi kan nu. Oj, det där är till vänster. Vad är det liksom? Det är actionkameran som man ser vad som händer om de bombar våra baser eller något sånt. Jag fattar det som att i det här så kan man åka tillbaka till basen och laga planet och lite smått och gott. Under själva matchens gång. Jag har inte märkt det. Man kanske kan göra det i World of Tanks, jag vet inte. Jag har aldrig gjort det. Jag kör tills jag dör och sen laddar jag en ny match. Han ska jag fälla som en fura. Jag blev alldeles uppspelt av musiken. Alltså. Jag också. Det är jättebra musik. Jaha. Vem är det som skjuter på mig? Nej! Vad fan är det för jävla plan? Var det han som... Coolt ut ju. Det vill jag ha. Det här planet är mycket modernare än det du har. Ja, det är klart det är. Jag flyger i sån här plan som är gjort av balsaträ och papper. Ja. Ja, när man dör så kan man ju, precis som i World of Tanks, så kan du vänta ut matchen genom att kolla hur det går för dina medhjälpare. Eller så kan man hoppa ut till hangaren och starta en ny match. Vilket vi ska göra alldeles strax, men jag ska bara kolla lite hur det går innan. Och nu tappar jag mitt headset. Vadå, så ifall man har tur så kan ens AI-polare vinna matchen åt en? Det är inga AI-polare, alla är mänskliga spelare. Jaha du? Det är det som är grejen med detta. De här World of-spelen. Varför kraschade han sitt egna plan för? Det är bara tyst. Ja, det är tyst plan i för sig, men det är bara styrkebombarna som har det hornet på. Som låter så. Ja, fast det där var jag som lät så. Ja, jag vet. Jag försökte bara korrekta dig. Ja, här står lite kontroller. Bomber, rockets, oj. Ska vi komma ihåg? RB, kom ihåg det. RB. Det är nästan lite Star Wars-aktig musik. Undrar om det är John Williams som gjort soundtracket i spelet. Jag skärpte. Ny planet borta då, för det är kvar i matchen. Så då måste man ha ett nytt plan. Vadå, så det planet är liksom förstört för allt det? Nej, det kommer tillbaka. Det kostar pengar att laga det bara. Precis som i World of
tanks, med tanksen. Men ta något mer, ta något som inte är från 1800-talet. Ja, men jag kan verkar inte kunna välja något annat här. Här är olika klasser. När jag börjar spela det här. Jag fan, det är ingen modell som har lästs in så där. Men det fan är det också. Ja, men det verkar bara vara såna plan. Vad ska jag göra? Köpa bättre. Ja, man har kunnat göra det, men just de patchade spelet precis innan vi spelade in den här videon och nu är alla plan borta. Resettades allt. Åh, det där var ju nästan lite bättre i alla fall. Vi har ju skitmycket pengar, typ 5 miljoner credits. Vad då så? Ja. Köp ett JAS Gripen. Ja, nej, så jag tror inte det går så långt fram i tiden. Så ska de få se på åkan. Jag tar det här igen. Det blir bra. Eller? Jag är skeptisk alltså. Purchase. Nu. Köp JASen för fan, köp JASen. Ska de få se på svensk ingenjörskap? Nej, jag kan inte. Det är inte framforskat än. Kan inte. Finns ingen knapp. Häpp. Det såg ju. Mm. Det är grönt. Kan inte köpa det heller. Jag vet inte hur det funkar. Jag vill ha en sån. Flytta över lite pengar kanske. Jag fattar inte det här systemet funkar riktigt. Man har ju credits, man har ju guld och man kan köpa något av det för riktiga pengar. Vilket vi inte behöver göra för de har ju fyllt på vårt presskonto med både och. Men det här hjälper inte oss för att planen är inte plåsa. Ja, ah, whatever. Bara ta någon fighter nu. Kör. Okej. Standard battle. And now we play the waiting game. Mm. Vi får ju givetvis ta och göra en video på detta sen när det blir officiellt också. Ja, ja. Selfie-gillen. Mm. Det är gott att säga ändå när det här spelet kommer släppas. Nej, jag har fått för mig att det ska komma till sommaren, men jag är inte säker. Jag är inte säker. Upp. Harbor. Är det Pearl, tror du? Nej. Det är lite coolt. Mm. Det är vissa spelare här som har mycket bättre plan än vad som går att låsa upp i spelet nu. Undrar om det är utvecklare. Probably. Som sitter och trollar. Det är ganska snyggt alltså. Ja, det är jävligt snyggt. Detaljerat. Ja. Han har ju något coolare plan. Två motorigt. Och du har knappt en motor. Ja, precis. Det är så här propeller som du drar upp med en gummisnodd och sen släpper. Eller du har en liten asiat som sitter där bak och trampar. Jag cyklar igång motorn. Mm. For great justice! Kolla hur högt jag kan flyga. Snart kommer vingarna bara lossna. Det gjorde det i en annan video vi gjorde på ett annan flygsimulator, va? Ja. Jag typ svängde lite hårt så bara var vingarna borta. Ja. Vad hette det spelet? För vad fan händer? Det var väldigt snyggt. Du lyfter typ inte längre. Jo, kolla höjdmätaren nere till höger. Och nu bara störtdyk som jävla chef. Och bara sväng upp och bara gå in och stir shit up. Vad ska jag göra? Jag ska dyka ner mot fienden här. Ja. De bombar ju våran hamn.
fan sänkte de en båt för oss? Make them pay. Yes. You will die and you will die now. Die. Men vem är det som skjuter där? Oh, där, you bastard. Oh, jag tror han sprängdes dock. You will taste my lead. Eller vad säger man? För fan. Sur jag känner mig nu. Fan vad dålig du är. Gör om ju rätt. Nu kan ju köpa något här. Nu det går inte. Jo, ja men det stod ju. Köp. Då köper jag det. Jetplan. Ja. Nice. Ja fast jag kan inte köpa. Åh, jag fattar inte hur det funkar. För att de planer vi har är ju för kassa, så de är långsamma och kan inte svänga ordentligt. Nej, och när jag dyker så kan jag inte rätta upp planet, för jag bara åker ner i vatten hela tiden. Ja, men det är ju för kassa alltså. Jag vill ha en Spitfire eller någonting, men det går inte. En Black Widow alltså. Jag får ha en sån här. En tysk plan. Black Widow. Du kan inte klicka på någonting. I World of Tanks kan man ju låsa upp nya funktioner här, eller? Och liksom uppgraderingar, men det verkar inte gå att göra något än. Nu kan man ändra lite. Jag vill ha rätta planer. Visste du att det var World of Tanks att de har över 45 miljoner registrerade medlemmar? Ofta. Det är ganska stört. Det är sick. Liksom, vad blir det, 4 gånger större än World of Warcraft? Däremot så vet jag inte om de har lika många aktiva spelare, men... Jag sitter och tänker på Dogfight. Airfix Dogfighter. Ja. Kommer du ihåg det här? Ja, det var coolt. Det var roligt. Leksaker in i ett hus som kommer till liv och... Det var ju luftens motsvarighet till Micro Machines typ. Ja, precis. Och det skulle bli roligt att det återskapar ju andra världskriget. Ja. Så typ Axismakterna är på övervåningen och de allierade där på undervåningen. Det är roligt. Det är så jävla coolt liksom, att det är som så här, ja, men, att undervåningen är deras bas. Så man spelar som Axismakterna, då vågar man inte riktigt flyga ner på undervåningen, för det är fiendeland. Det kanske vi borde spela i Fuck You. Ja, det gör vi fan. This is what I wanna play. Det vill jag spela. Fuck You, that is what I wanna play. Airfix Dogfighter. Och det var så jävla coolt, man typ så här, man sköt kriter som missiler och... Vi får se om vi kan få igång en video på det. Och typ, jag vet att båtarna så här, flottorna låg i badkaret liksom. Det var flottbasen. Det verkar bara vara de här två kartorna som laddas också. Ja. Men som sagt, det är fortfarande väldigt tidigt i spelet. Måste säga att det är otroligt stabilt för att vara en pre-alpha ändå. Ja. Verkar som det mesta funkar. Utom att köpa plan. Ja, det kan vara att det är låst eller att jag inte fattar det. Jag ska prova kontrollerna lite här nu först. Ja, där ligger det. Så jag vet hur man gör. Jag hade ingen kontroll när jag åkte ner i vattnet sist. Över planet. Det hände ingenting när jag gjorde roderutslag.
gillar uppbyggnaden i musiken. Ja, man blir så jävla taggad. Nu jävlar, nu har vi skottlinje på den här lilla räkan. Ja, en lite långt bort. Nu. Inte ett ord, Joakim. Inte ett jävla ord. Vad fan händer, eller? Jag kan inte... Det hände ingenting när jag drog uppåt. Jag hoppar in i någon match igen. Vad fan, det här verkar lite coolt. Eller, vad tror du? Nej. Åh. Oh. Olidlig väntetid. Jag skyller på att det är Alfa Jocke. Underhåll våra tittare medan vi väntar på surrarna ska hoppa igång. Det var så skönt att det var så här leksaker liksom, och så var det, fast det var ändå andra världskrigets slag liksom. Mm. Jätteallvarligt var det. Värsta krigsmusiken minns jag. Fan vad så jävla coolt. Man bara flög runt där in i huset liksom. Men vi ska se ifall vi kan ordna något om det. Och så var det olika uppdrag. Det var helt uppdragsbaserat. Jag kommer ihåg vissa uppdrag mot slutet öppnade upp så man var utanför huset också och flög runt ute i trädgården. Oj, det har jag inget minne av faktiskt. Det kommer jag ihåg och det var riktigt coolt. Och så var det pansarvagnar överallt på marken. Och så var det värsta stora slagen där ute. Coolt. Och typ såhär, ja men alltså, hela huset var ju liksom, och så låste man upp mer och mer huset liksom. Någon hade en fiendebas i föräldrarnas sovrum liksom, och man var tvungen att hitta nycklar och låsa upp alla rummen och så. Ja, det var grymt. Kom igen, ladda. Ja, för fan nu Daniel. Det här är sista gången du får mitt förtroende för det här. Mm. Nu vill jag ha lite jävla magi här. Jag ska försöka. Ska göra så gott jag kan. De planen som är uppe, jag kan inte ens flyga så högt med den här skroten. Alla flyger ju snabbare än vad jag gör. Ja, de är assnabba. Jag tror att satsa på att flyga lite närmare marken, tror jag. Jag tror du ska ta dig neråt lite här, talat. Ja, fast jag är lite rädd nu när jag kraschat 3 gånger i rad. Oh, vad gör du sådär för? Du måste ju bekanta mig med planets fysik. De kunde de ens göra sådär med sådana där plan? Jag tror det. Fast inte för fort, för då gick vingarna av. Kolla vad högt han flyger liksom. Och snabbt framförallt. Mm. Va? Ja. Jag bara kolla en sak. Okej. Nu ska jag attackera alldeles strax. Snabba de är!
Varför slutar din propeller att snurra? Jag vet inte, jag kommer krascha nu. Nej, nu kommer den igång. Nu är vi två mot en. Akta berg, stoppa berg! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ja, få in lite träffar i alla fall. Åh! Ah, lyft nu! Där är han. Kom här! Har du cool på han nu? Han är så snabb. That's what she said. Han kommer ju äga mitt arsle. Prison rules. Mm. Nej, nu står jag upp med dig, upp! Ja, det är lugnt, det är lugnt. Jag tror det är lugnt. Ja, nu lägger han sin skottlinje bakom mig! Nu slickar du trädtoppen här alltså. Han har ju träffat mig, för jag har ju typ bara halva livet kvar, säger jag nu. Ja. What the hell? Eller? Nej. Den är gröna i mitten måste vara mitt liv. Det orangea till vänster måste vara hans liv. Men då är det lugnt, eller? Kör bara, kör. Det är 3-1 för fan. Åh! Åh! What the hell happened? Det är någon som skjuter på mig. Ja, men skit i det här upp bara. Nej, men jag måste dra härifrån. Det är coolt om man kan släcka eld genom att dyka fort. Jag drar. Du måste kira, du kan inte bara flyga rakt fram. Jag klarar det, jag fixar det. Det är lugnt. I got it, man. Det här är faktiskt ganska slickt manövrerat, det måste jag säga. Tack. Jag ska gå tillbaka till flygplatsen och laga mig. Han verkar... Ja. Jag tror han utgick för att du skulle... Krascha. Shit, det ser ut som Rivendell där. Lite. Musik! Ja, jag tänkte... musiken hjälper oss hem! Och där är våra flygplats, yay! Krascha inte nu fan. Nej, för fan. Fan, vilken inflygning, du brinner i röven och hela jävla John Williams orkestern bara spelar fram dig. Planet ser ut som en schweizerost. Ja. Vilken hjälte. For America will conquer. Åh. Jag vet inte vilken vinkel man ska ha när man försöker landa här. The fallen hero returns. Är detta flygbanan verkligen? Jag vet inte. Ja, det är det. Touchdown! Ah, vilken landning, Daniel Gren! Ja. What? What the hell? What the fuck? Jag körde på ambulansen. Men det kanske har något med att det är alfa och gör att detection-grejen inte är riktigt som den behöver vara. What the fuck? Jag såg inte ut som jag var i närheten utav den ens. Eller? Skitsamma. World of Warplanes. Mer om det på powergamer.se inom kort. Joakim Sjöberg. What the fuck? Nu tar vi lunch.